desire grows stronger. I've summoned an orb of light that can overcome his desire. So use it to win over Vicus's desire. Han har haft så konstiga patterns här också innan det här skiter. De där pölarna, när man får dem just innan, då blir det jobbigt om inte de får. Den där rotgrejen på sig. Jag klarar båda i alla fall. Jag går med. Alltså, ingen stäger nu. Är det inga fail? Nice. Nej, jag klarar mig. Jag var så satan så vi knockade där. Kan jag få en blob? En kvar där också. Och skjuter den inte död? Nej. Jag vet inte om jag fick den. Jag tror jag såg den inte där uppe. Fuck. Eller den kanske dog, jag inte säker. Jag såg inte. Jag får säga. Ja, nice. Ja, där. Ja,
failar på att krascha ändå. Ja, jag... Shit. Jag kunde inte plocka någon. Jag hade kunnat plocka en man. Oj. Fuck. Ja, jag har glömt att lägga på sleep nade, ser jag nu. Det sa jag bara. Ja. Jag glömde den då. Perfekt. Vad ska... Ja, jag kommer ju åka på det snart. Har vi cleansa här eller? Ja, tydligt. Spara min... Så jag vet inte, den där andra pärlan, vad han är för idiot. Han har 25 vapen. What the fuck? Stäger nu, men jag fick. Så. Jag fick en legendarbok. Fick du? En sharpshooter deathstrike. Mm, jag vet inte, det är bra. Se vad den ligger på. 4K, kanske. 3 och 4. Ja, 3000. Nice. Jag tar en ving. Jag drar upp priset lite. Det är mig som bjuder mot. Ja, det är du igen. Ja. Jag tar, ja, du behöver dem. Tar. Jag tror det var någon annan. Jag kommer inte ihåg hur du hette. Jag behöver inte dem. Behöver jag Stone of Chaos kanske? Eller? Det behövs jag har 7 stycken.